kommer bröd här. Min specialitet. Vad vill jag få pålägg? Jag har rostad lök. Och jag har senap. Och jag har ketchup. Annars favorit. Har du salt? Sa du salt? Jo, det är sånt där vitt. Finkornigt. Salt. Ja, jag tror det. Kan kolla. Ja. Mm. Men alltså, nu blev det väl ändå lite mycket salt. Det blev ändå bra. Okej, okay, ja.